Hallo på er, hoppas ni har haft en bra dag. Jeg tenkte gjøre et sminkinnlegg, eller ja, videoinnlegg. Jeg tenkte vise hvordan jeg sminker meg. Det har vært litt snakk om hvordan jeg sminker meg, og at noen sier at du har visst brunkrem på deg, og det jeg har sett i skolen at du har. Så jeg tenkte jeg vise litt hvordan jeg gjør når jeg sminker meg, hva jeg anvender, og ja, en vanlig vardagssmink når vi har i skolen. Nu är jag blank, ingenting. Lite så, lite här och var, mörk ut ögonen, ja. Lite sådär. Så tänkte jag börja från grunden hur jag sminkar mig. Ofta så har jag, för ni ser att jag, men du är ju brun i ansiktet. Ja, vad har jag då för någonting? Jag har den här. Oj, nu har den väldigt varm. Den här har jag. Från, här köpt från Kix. Kastanjevatten verkar på bara några sekunder så blir det brun direkt. Den har jag, för jag hatar att bleka ansikte, så den har jag för att bli lite brun. Ska jag kunna visa, jag har det också, ska jag visa ungefär hur jag har en skoldag. Utan brunkräm som ni ser att jag har. Hänger den där. Tar bara på vanliga sådana pads. Häller på lite. Sådär. Kan ni se det blir brunt direkt. Smörjer man runt det. Ser att jag har fått färg i ansiktet direkt. Tar jag alltid ner lite här. Så man inte får en sån här kant. Perfekt att ha om man är blek och vill ha lite färg. Blir lite skiftning i ansiktet, inte alls överdrivet. Jättenaturligt fint. Ja, sen börjar jag med den bästa som finns från Makeup Store. Med tre sån här i, och de är ju för olika saker. Den mörka, eller den rosa, är för om det är mörk ut ögonen. Den gula, där, om du är röd på vissa ställen. Och den, ja, den ljusare färgen är för att täcka eller ja, göra lite ljusare under ögonen. Använder fingrarna jätteenkelt under ögonen. För jag är så jäkla mörk, men allt haft när jag... Sen när jag var liten. Så nu sätter jag mig ljus. Sen tar jag den, ska vi se. Den ljusbruna. Täcker mitt sår jag har rivit upp här. Täcker jag det så. Sådär. Ta en gula. Här där jag är röd. Jag ska inte bara med här. Så någonting. Sen har jag lite två olika. Det här är alltså puder som jag har. Nu har jag mitt från Vermino tagit slut. Så det är det här jag använder. Det är två olika, ska vi se. Lite mörkare, lite ljusare. Från Isadora. Sådär. Och den ser bara ut så här. Man får med en liten borste. Eller en liten tuss eller vad heter. Och sen så här inuti. Men nu vill jag ha den ljusa. Så jag tar den. Laura.
Täcker väldigt bra, men inte så mycket. Så här som man kan få bruk här ibland. Ta lite så där så det blir lite jämnt. Fint. Basen är klar. Japp. Tjuff. Sen tar jag... Ska vi se. Isadora solpuder. Lite grann på en borste så där. Ta bara här. Väldigt dåligt ljus här så det ser inte så jättebra ut, men ja. Tjuff, då är det klart. Ska vi bara ta fram mina kinder. Oj, ska vi se. Ja, det ser inte så jättemycket, det är ganska slut. Men det är i alla fall från Maxfaktor. Vanlig mindre borste sådär. Ja, vi ser hur mycket jag har kvar. Värsta var ny. Ja, nu ser jag sminkar i kameran så det kanske inte blir så jävla jämnt, men det är mitt bästa. Tar jag oftast i tinningen. Andra tinningen. Tar ganska lite men jag jobbar in det liksom. Seger runt lite. Vi ser. Då är basen klar. Basen klar. Dags för ögonbrynen. Här är från Lumene har jag från den här ögonbrynspenna. Jag ser vad jag får här bra. Ni ska veta hur svårt det är att forma ögonbryn med kameran, men jag gör ett försök. Sen ser jag arg ut just för att få fram den här formen som ni ser så där. Istället för att jag är rak så kan det vara ganska svårt. Så man får en fin form på dem. Så, nu ser ni en ögat, eller en ögonbrynet, så ser ni den andra formen här också. Känns det bra? Vanlig ögonfransböjare. Har jag min älsklingsmascara här nu? Eller har jag inte älskling, men jag älskar. Eller jag tycker om den. False Lash Wings.
Ser den? Väldigt bra från L'Oréal. Är ganska ny. Ser ut sådär. Ska jag se, det här blir en jävla utmaning om jag ska försöka fixa det här. Åh, shit. Och inte få in i håret, det är inte så jävla kul. Åh, shit, jag ser ingenting knappt. Bra. Sen brukar jag innan, eller när mascaran har torkat, så kan jag måla på någon mer för att det just för, ska fastna så här. Annars var det klart, så här vardagssminkning när jag går till skolan. Det gick på ungefär 10 minuter kanske, går ganska fort. Ja, nu har jag pratat emellan också så går väl lite fort annars också. Men... det är så här jag kör, i alla fall på morgonen, och jag använder inte brunkräm som ni ser. Men min brunkräm som jag har, för det är där från Fit Me, och jag älskar den, men jag har den endast till fest. Så ni som kommenterar och säger att jag ljuger och att jag har brunkräm på mig, så beror det på att jag kanske använder lite mer kastanjevatten för att se lite brun ut. Eller kanske har lite mer puder, eller ni har, vad det nu ni tror då. Så har jag inte jag någon brunkräm på mig just för jag vill ta hand om min hy. Och brunkräm är inte bra för hyn. Så därför vill jag ta hand om den. Ja. Vad mer ska jag säga? Det var väl det mesta jag ville säga då till er. Ni får väl ha en bra dag så länge. Puss på er!